Kom igen och kämpa på. Nu ska vi träna våra rövar. Kom igen och kämpa på. Va? Kom igen och kämpa på. Jag fastnar för den. Det går inte ut ifrån min hjärna. Ska vi träna våra rövar? Kom igen och kämpa på. Ska vi träna våra rövar? Nej, det var inte det vi skulle göra i den här videon, va? Nej. God dag, folket. God dag. Så hoppas att det är jättebra med er. Absolut. Spännande video det här. Lite nervös faktiskt. Är det? Ja. Nej, men jag tror sånt här funkar på mig. Vi ska alltså kolla på lite optiska illusioner, antar jag att det heter på svenska. Lite filmer, lite bilder och se vad den gör med oss. Om vi fattar vad som är vad. Mm. Om vi blir helt mindfuckade. Och så förhoppningsvis kanske ni också kan hänga med och se själva. Okej, du hittar en video. Mm. This video will make you forget you. Vi ska alltså glömma bort vårt namn nu. Okay. Men det känns ju lite väl, va? Ja, fast jag tror tänker du mycket alltså. Nämen. Jag saknar det här. Att vi har kollat så här lite. Det var länge sedan vi körde en sån. React. And concentrate only on this task. Nothing should bother or interrupt you. Once you break your stare, the effect might be weaker or disappear at all. Nu ska vi stirra bara på skärmen. You hear the voice again. Do exactly what we'll tell you to make the magic happen. Jag ska verkligen försöka nu. Are you ready? Nu åker vi. Here we go. Away from your screen and take a look around wherever you are. Do you feel like everything is moving and can't stand still? Jag ser ringar överallt. Look at your hands. It does feel like your vision has been compromised. Nej. But it's actually not. Don't worry. In a moment or two, you'll be back to normal, not flying mode. Ja, how do you like the feeling? Det är borta för mig. Eller det är lite små ringar. Ni har fortfarande ringarna fan överallt. Alltså. Det är så. Alltså, jo, men om jag kollar in ljuset lite där och sen kollar hit, då blir det, men annars så är det borta. Okay. Vi kommer göra så att vi länkar den här videon där nere, eftersom vi kan ju inte ta med nu. Nej. När vi står och ser på en skärm i 3 minuter, så vi har uppenbarligen klippt eller snabbsolat där. This real life optical illusion happens when your brain plays a trick with your vision. Pretty cool, huh? We have one more for you. This one will make you forget your name. Nej. And who you are, as we promised in the title. Or at least you'll feel that you can levitate. It worked for us, and if you try to relax and empty your brain of all the annoying thoughts, you'll feel it too. It might seem a little weird, but it's totally worth it. We have some chilling music prepared for you, and we'll play it in the background, and it will make the whole illusion even better. Det händer inte bara. Oj. Sånt här kan jag drömmar om. Tänk om jag fastnar i något sånt. Ställer jag bara. Och sånt här har inte jag sett innan. Nej. Sånt. Men det ska vi. Så här olika dimensioner. Ska mycket till när jag glömmer bort mitt namn, tror jag. Skeptiska Emil. Någon som har kommit på ett sätt att få visningar. Watch time. You don't want to interrupt your relaxation. You feel calm and empty of all thoughts. Now, just try to analyze your feelings in the moment. What do you feel? Does it feel like something you've experienced before? Or is it something new? It depends on the person, of course. Each will feel different emotions and sensations. Some of you might even fall asleep, but we hope it didn't happen. Let us know what you felt in the comments below and how the first optical illusion made you. Fan, jag sa ju det. Watch time. Vad heter jag nu igen? Jag tänkte faktiskt också pranka dig. Prank! Prank! Prank!
Jag kände mig lugn ändå. Jag kände mig lite sömnig. Mm. Men jag glömde inte bort mitt namn. Vad var det mer? Det skulle... Jag kände mig lite så... Men lite yr ändå. Ja, jag tycker att allt är lite så här just nu. Mm. Bara... Och man känner sig lite lugn nästan. Så. Ja, men vadå, det här, vi tryckte på det för vi skulle glömma vårt namn. Jag heter ju ändå. Så kan vi inte ens komma på något annat. Det var en flopp. Ni kan ju kommentera där nere om det här funkar på er. Gjorde det inte på oss eller vad? Så här vi borde starta en sån här YouTube-kanal. Ja, men faktiskt, ska säga. 13 miljoner liksom. 1,5 miljoner följare. Men den här kan vara lite så, det är lite mer klassiskt, lite roligt så. Alltså jag är ju helt yr. Du är den då? Ja, men det funkar lite då. Okej, men den här är lite mer klassisk. Det är så här, vad ser man? Då ska vi se så snabbt som möjligt. Vad är det vi ser? Okej. Okay. Oftast finns det ju två olika grejer då. Tänker. Ja. Let's go. Barn och föräldrar. Ser du någon min? Barn. Där är det typ någon arg gubbe där eller? En hund? Vad fan säger de med en hund någonstans? Jo, nu ser jag ju hunden. Nu ser jag hunden. Nej. Åh, fin. Jag ser inte hunden. Är det inte det? Nej. Jo, den är konturerna. Ja! Aha, sjukt. Cool. Fan vad snabbt du såg den. Snabbt. Jag gjorde det på under 10 sekunder. Det var ju när jag fick hjälp. Ursäkta. Kaffemaskinen. Tack. Häst. Mm, groda. Groda? Ja, det var det första jag såg. Vad fan säger du grod? Jaha, okej. Okay. Ser inte du hästen? Jo, jag ser hästen också. Men du vet, fan vad sjukt. Den här tror jag vi använde i skolan när jag var liten. Nej. Jo. Ansiktet? Ja. Här är lite dålig mage idag. Ja, men träd och fåglar. Ja, just det. Jag såg inte det. Fåglar är supertydliga. Oj, en kanin. Nej, en säl. Jag ser en kanin. Ser du ingen säl? Var du sälen? Den ligger ju såhär på huvudet typ. Eller jo, här. Jo, just det. Liksom. Men, och annars så är det en kanin. Nej, donkey. En åsna. Donkey. En fisk. Och en fisk, ja. Och rök. Ja, just det. Såhär två olika. Okej. Åh, ett ansikte. Åh, oh, coolt. Eller en flicka som står där. Helt roligt. Fotbollsspelare. Oj. Va? Ser du mer? Det där är ju bara att det ser ut som en lång hand. Jaha. Okej. Okay. Ja, det var ju lite roligt. What do you see? Two men arms out. One very long arm. Oj, ah, shit. Det, nej, nu börjar det komma fram en panda här. Ja, det är fan en panda. Vad sjukt. BVF. Pandan. Zigzags. A panda. Vad får man se? Oj, jävla sjukt. Den kommer fram när man gör så. Det är två byggnader. Man vet inte vilken som är fram och bak. Det här är sjukt. Shit, fan coolt. Vad vidrigt. A tree with people. With a couple. Vad minns jag fan. Yeah, a baby, maybe. Va? Eller? Yeah! Baby? A baby. Jaha, oj. Fan vad sjukt jag såg det. Shit. Ingenting? Jo, en kossa där, kanske. Ja, som betar. Eller nej, det är kanske en hund. Alternativt en tavla bara. Bara svart. Svart, ja, svart är lite punkter. Dalmatin. Mm. Jag trodde det skulle vara så antingen, alltså att det ska föreställa två grejer. Mm, en häst och en ryttare. Mm. Ser man mer? Jag ser inga. He's coming or going. Ah, man ser inte om han kommer hitåt eller om han går bortåt. Sjukt. Ja, här blir tråkigt. En fisk och en katt. Fast man ser båda. Riktig catfish där. Nej, inte or, det är ant a cat. People or... En pelare. Men det ser nästan ut som de står vid pelarna bara. Eller lite så, schackpjäs. Baser. Baser? Nej, pel. Det är ingen bas.
Ja. Rundar vi? Nej, men jag tycker vi gjorde bra ifrån oss. Ja, det tyckte jag. We did well. Det var ju lite besvikelse på namnet där, får man ändå säga. Ja, faktiskt. Men jag vet inte, det kanske funkar för er. Ni kanske glömde er namn. Kommentera ert namn. Kolla om du kollar det. Men det var allt för oss. Tack så mycket för att ni kollade på den här videon. Kommentera om vi ska reagera på något annat. Kanske var det lite kort den här videon, känner jag nu efterhand. Men hoppas det var bra då. Vi syns i nästa video. Ha det gött. Ha det gött.